har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. En jämn start. 1 Chi-Chi, 2 Peak of Glory. Utifrån också 6 Havana Banker. Där finns också nummer 5 Marla Bocco. 5 Marla Bocco, 6 Havana Banker där framme för 1 Chi-Chi, 2 Peak of Glory. Markförlust från början för 11 Esperanza SSG. Tuff körning där framme, 5 Marla Bocco, 6 Havana Banker på utsidan där bakom 1 Chi-Chi, 2 Peak of Glory. 500 meter, 1.08,6. 5 Marla Bocco, 6 Havana Banker i rygg på ledaren 1 Chi-Chi. Tredje par invändigt sedan för nummer 12 Farinelli Hastrup. Då galopperar nummer 2 Peak of Glory. Galopp också för 10 Inca Meras. Leder gör 5 Marla Bocco i rygg på ledaren 1 Chi-Chi, utvändigt 6 Havana Banker. Andra par utvändigt då för nummer 12 Farinelli Hastrup. Sedan följer i andra spår nummer 9 All for Love, var invändigt 3 Valkyria VF. Attack då från nummer 9 All for Love. Med i rygg där då 11 Esperanza SSG, 1000 meter 1.12,5. De är i sista kurvan med 5 Marla Bocco, 6 Havana Banker. I tredje spår 9 All for Love, där bakom 1 Chi-Chi och nummer 12 Farinelli Hastrup. Också 11 Esperanza SSG. In på upploppet, 5 Marla Bocco, 6 Havana Banker, 9 All for Love. Leder ju 5 Marla Bocco, här kommer 9 All for Love. 5 Marla Bocco, 9 All for Love. 5 Marla Bocco leder, här kommer 12 Farinelli Hastrup sista biten. Det blir 5 Marla Bocco. Diskvalificerad häst nummer 2, Peak of Glory.